avskräckad för om man kunde få en sån här för 12-15 000. Ja, får vi se om man går igång också. Annars kan jag den. Det är bra. Stoppkabla där. De räcker hit. Nej, men stoppkablarna räcker hit. Nej. Dubbla märken på det sidan. Det är kul. En bjuk. Men oj, hallå du. Hallå det. Hallå lite grann. Tur, jag har lagt undan brännvinsflaskor då.